Sam, det finns 2 filmer där jag har lämnat biosalongen innan filmen är slut. Jaha. Och den första var Battlefield Earth. Undrar vilken den andra var. Spermageddon är regisserad av Tommy Wirkola och Rasmus A. Sivertsen. En berättelse om en liten spermie och hans resa att befrukta ett ägg. Regissören här, Tommy Wirkola, har vi pratat om tidigare. Ja, han har gjort en del splatterfilm och annat. Jag håller lite ögonen på den här karn. Så fick jag höra att han hade varit med och regisserat här. Då blev jag lite, jaha. Sivertsen, som är med och regisserar, har gjort massa annan film. Animerad barnfilm. Jag vet inte om våra tittare är medvetna om det, men det var ju en biograf där ute som spelade upp den här trailern inför en annan film. Ja. Och trodde på något sätt att det här skulle vara riktat till barn. Så de barnen som satt i den här videosalongen fick se den här trailern. Och det var lite rabalder kring det. Och när man kollar på trailern till den här filmen, då är det ju så att den är... Vad i kukens namn håller du på med? De knullar ju snart! Den är lite burdus, en lite hård. Jag kan tänka mig att vissa där ute som ser den här trailern blir lite upprörda kanske. Vad är det här för snusk? Ja. Vad är det för snuskigheter? Grejen med den här filmen är att det finns typ inte ett enda klipp som skulle kunna visas för barn. Nej. För att det liksom allt handlar om snusk. Ja. Eller om sex. Ja. Och spermier. Och Sånt som många gör i den här världen. Men samtidigt så finns det en slott av animerad film som inte har fyllts på väldigt länge. No pun intended. Så därför är det ju väldigt konstigt att den här filmen har en åldersgräns på 11 år. Ja. Utan föräldrar. Ja. Men med föräldrar från 7 år. Ja. Väldigt liberala föräldrar då, som tar med sina unga på den här filmen. Vill prata om blommor och bin väldigt tidigt. Det är ju inte heller att de pratar om sex på ett blommor och bin-sätt. Utan det här är the awkward first time. Ja, filmen handlar om semen och massa andra spermier som hänger då i den här killens pung. Killen sätter på en tjej, de kommer att ha sin sexdebut. De är unga, tror de är runt 15. Och jag menar, alla spermiers mål i livet är ju att komma och befrukta ägget. Så det är det som är poängen med hela filmen. Sen finns det vissa spermier som är lite mer av kanske miljardärer och kan fuska sig fram till att komma in till ägget. Och det är 2 parallella historier egentligen. Det är som det här paret och då spermierna helt enkelt. Men kukar ut totalt! Allting kukar ur. Och den här typen av humor är att desto fler snuskiga ord man använder, desto automatiskt roligare ska det bli. Vilket jag tycker är den lägsta formen av humor. Det finns sexskämt med finess. Den här filmen har 0 finess. Den här har minus finess. Jag är omogen, måste jag. Alltså jag måste ju vara det. För att typ så här, när jag hör ett namn som Camilla eller Seaman som huvudkaraktären heter, alltså Seaman på engelska. Det finns ju en del av mig som skrattar lite grann. Det är en omogna delen av det. Jag förstår att man tycker att det är idiotiskt. Nej, men det är helt okej att det är omoget. Grejen är att det här är omoget på ett plan att det är så här, men det är ju inte ens roligt. Jag kan förstå att det är folk som tycker det är kul med sexskämt. Men det här blir omoget på ett sätt som att jag blir jätteförvånad att det är vuxna människor som har skrivit det här manuset. Alltså jag kan verkligen bara se att det är 10-12-åringar som har skrivit manuset. Där kan vi vara överens. Redan nu här, innan vi börjar gå in på detaljerna, så är filmen inte överdrivet rolig. Nej. Som man egentligen förväntar sig av en sån här film. Det är inte så kul. När vi växer upp och innan man är könsmogen så är det fortfarande kul att liksom titta in i den här världen och utforska lite. När jag växte upp då satt vi och lyssnade på Onkel Konkel på liksom kassettband i någon källare och vi var så busiga. För om något så är det väldigt vulgära saker som sker i de texterna. Och liksom, då kan jag förstå att den här filmen är på samma sätt till för 10-12-åringar som vill liksom utforska det här. Och Python. Ja, och Python, exakt. Och det läste jag för det var också vulgärt och nästan lite läskigt. För det var också helt tabu. Den här tidningen får mamma inte se. Det var ju inte porr, men det var snusk. Ja. Och jag ser på den här filmen på precis samma sätt. Det här är snusk för dem som liksom, titta den här filmen finns. Lås dörren så inte mamma ser. Jag kan inte se att vuxna tittar på den här filmen. En kollega till mig tog upp att han hade sett trailern till den här och tyckte att trailern var vulgär. Och sa, vad är det här? Det gav mig en möjlighet att prata om filmen och reflektera lite grann. För att så här, jag tycker ju faktiskt att den här filmen har en funktion. Jag tycker att den presenterar samtycke på ett bra sätt. Hångla med Lisa!
Det är lite upp till Lisa också. Som kille så är det väldigt uppfriskande att se att det finns en kille med i filmen som har det här awkwardness. Att man förväntar sig att killen ska kunna prestera på det sättet som man kanske har sett i andra filmer och så. Jag menar, filmen hymlar inte heller. De här två ungdomarna har sett porr tidigare. Precis som många andra innan 15 har gjort i den riktiga världen. Och det ska vi inte hymla med heller. Nej. Så att jag tycker ändå filmen fyller någon form av funktion i att visa på att så här kan det gå till i normalfallet. Oavsett hur mycket skit du har kollat på så är inte det normala i världen. Ja, alltså typ. Det hade inte kunnat göras på något annat sätt. Så det här är det absolut enda sättet att göra en sån här film på. Jag tycker mest det blir som förklätt. För det är ju ingen history lesson. Så den kommer aldrig kunna använda sitt sånt syfte. Du skulle kunna använda ditt syfte. Alltså om du skulle till exempel visa... Jag har ingen aning om vilka åldrar och jag är inte den som är ansvarig för att visa vilka åldrar det ska visas för. Men om du skulle visa den som en skolbio. För folk som är mogna nog att kunna förstå att det inte bara är trams utan att det faktiskt berör dem utanför skolan. Det kommer beröra dem snart. Den bilden man får av en sexualdebut i den här filmen är mycket, mycket finare än de flesta sexualdebut där ute. Jag kan hålla med, men det är vissa saker som händer här där jag tycker är så här, nu lär ni ut helt fel. Nu hoppar ni in på saker för att göra någonting roligt där ni fuckar upp. Men Sebastian, du lämnade ju mig i biosalongen, jävel. Ja. Och det har aldrig hänt förut. Nej. Nej. Vi har sett på så otroligt många filmer tillsammans, sittande så här bredvid varandra i många olika biosalonger genom de egentligen få åren vi har känt varandra. Jag har aldrig lämnat salongen om det inte har varit för att gå och kissa. Och vi var inte helt säkra på att vi skulle recensera den här. Nej. Utan det var mer så här, men fan vi får se den nu gratis, vi gör det helt enkelt. Så ser vi vart det tar vägen. Sen är det snack. Det finns en animerad film från Norden som jag tycker om och jag trodde det här skulle vara lite samma stuk och det är Torkel i knipa. Den har ganska absurd humor, det är både sex och det är svordomar och det är så här, men det här är jättekul och den kändes mer riktad för barn. Den här, jag förstår inte vem den här är riktad till. För den behandlar det som att det är för barn, men de använder då fula ord och allting. Och jag är inte pryd. Jag förstår att det är barn som kommer titta på det här och tycker det är kul och det är fine. Men egentligen är den inte riktad till er. Nu när vi spelar in så har den inte haft premiären. Så det kommer bli jävligt intressant att se hur det går för den här filmen. Vilka målgrupper den når. Snacket går ju. Det kommer gå. Folk kommer söka på det här på YouTube, hitta vår recension och undra vad fan det är för jävla film. Utan att se den kanske. Alltså, och grejen är så här, den är inte vulgär på ett sånt sätt att det är massa kön på det sättet. Nej. Utan det är mer så här bilder som illustrerar vad som händer och sånt där. Och det sägs många ord som kan anses vara vulgära. Det är liksom, det är inte porr. Det är liksom inte så. Det är inte massa på det sättet. Det är typ oskyldigt faktiskt. Det är ganska oskyldigt och på något sätt skulle det här kunna vara en film som man får se i samband med att man har lektioner i sex och samlevnad. Men jag kan liksom inte riktigt se att ungdomar tycker det är roligt heller. För deras skämt, när de är utanför och liksom skämtar med varandra, de har redan kommit förbi det här. Det här skämten är för 10-åringar, men filmen ska egentligen inte ses för någon som är under 15. Det kommer finnas en publik, Sebbe. Sen hur stor den är, det vet jag inte. Alltså, jag menar, jag kan ju definitivt föreställa mig en hel del vuxna män med en extremt omogen humor som skulle kunna tycka att den här var väldigt, väldigt rolig. Ja, det finns säkert. Och sen vem de skulle gå på den med, det vet du 17, du kanske får gå själva. Jag säger inte heller att bara för att jag tycker det är dåligt så är det dåligt. Men jag tycker det här var fruktansvärt. Och det ska du yttra här. Jag såg ju inte klart hela filmen heller. Så att egentligen så har jag inte min fulla rätt att snacka skit om den här filmen. Men jag gör det utifrån den timman jag såg. Den här filmen är 1 timme och en kvart. Ta det här hur ni vill. Men jag tyckte det här var skräprakt igenom. För Sam, det här är inte bara en dålig film. Det är en fucking musikal också. Här i pungen, här har vi det bra. Här i pungen lever vi och är glad. Jag tyckte det var uppfriskande också. Alltså så här, jag är inte en sån som tackar nej till musikaler. Nej. Jag söker inte efter dem aktivt. Men jag tackar inte heller nej till dem. Man har växt upp med så mycket animerad film och har sett så mycket animerade musikaler. Det kommer en musikal som pratar om de här sakerna.
alltså mitt inre, jag ler lite grann. För de gör ju narr av det vi har växt upp med. Fast jag tycker inte de gör narr. Inte? Nej. Du tar det seriöst? Eller Ja, det är det som är grej. Alltså de försöker göra så här lite roliga låtar som så här, den här låten kommer ju ungarna gilla. Nej, det kommer vi inte, för det är inte ens bra låtar. Nej, jag kommer inte ihåg en enda. Nej, och du kommer ju knappt ihåg att det var en musikal. Nej, det är sant. Det är sant. Så att liksom musikalelementet fyller ingen egentlig funktion. Den drar kanske storyn framåt på något sätt. Men det är för att folk ska dra på smilbanden och säga, jaha, är det en musikal? Gud, vad tokiga de är. Och det är så här, jag tycker verkligen inte de är tokiga på något sätt. Jag kan erkänna att jag inte minns mycket från den här filmen. Och samtidigt så här, ni som går och ser den, ni kommer kanske inte minnas så mycket heller. Nej. Men om ni tror att någonting av det vi sagt kan underhålla er, så kommer ni i alla fall ha lite kul för stunden. Säger du? Säger jag. Ja, jag säger totala motsatsen. Lägg absolut inte pengar på det här. Titta inte på den på streaming. Alltså lämna den här åt hän. Hin håle. Det här var alltså total dynga. Och inte för ämnet. Utan för att det är en dåligt animerad film. Det är dåliga repliker. Den är otroligt ointressant. Väldigt tråkig. Det är ingen humor. Och den är liksom, den har ingen struktur. Alltså rent filmiskt så är det här skräp. Tycker jag. Sen vad ni tycker, det är upp till er. Okej, och jag måste ju faktiskt välja. Jag kan inte vara där på mitten. Nej. Jag måste ju falla över till någon sida. Och då säger jag så här. För er som har lyssnat ordentligt på oss i den här recensionen. Lyssnat på oss båda. Och tyckt att någonting av det jag har sagt verkar vara spännande eller lite uppfriskande att titta på. Så är det en liten rekommendation. För resten av er. För vi kommer klippa in massa bilder från trailern här. Och det ni har sett. Håll er så långt borta från det här som möjligt. Tack för oss. Ja. Men Sebbe. Ja. Kommer det några intressanta animerade filmer framöver? Ja, alldeles snart så kommer ju Memoir of a Snail. Och den ser jag fram emot väldigt, väldigt mycket. Ja, du har ju väntat på den i 15 år. Ja. Och innan vi recenserar den så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. We're dressed like sperm. Sperm!